Ja, det syns ju bra där. Ja. Men ganska trafikerad väg. Ja, så ska du. Men jag brukar jämta lindetvätt och min påske. Liksom, det är ju ett lag. Det hjälper inte om man har världens bästa sportchef, materialare, klubbchef. Sportchef, hur kan det räcka? Men man måste ha med sig alla. Mm. Ja, så är det. Det räcker att det är två hockeyspelare. Är ni i två kedjor så är hela jävligt gången. Mm. Och det är ju samma här. Här gäller det att ha med alla. Men det gäller logistik. Ja. Det låter just de på jobbet också. Ja. Vi försöker skämma bort oss. Ja, jag heter Peter Steifert och köpte tillsammans med min hustru Lindbytvätten 91. Och nu har på och tvätta i 30 år och nu känner vi att vi måste få in lite yngre människor i företaget. Och det är våra tre barn bland annat tillsammans med våra andra duktiga medarbetare. Så det är lite kort om mig. Mm. Ja, Rickard Steifert heter jag. Son till Peter och Helene som har Lindbytvätten. Ja, och vi sitter här i era lokaler. I Lindby på Öland. Jajamän. Ja. Och ni har varit där sedan starten och är ett välkänt företag i området och i länet måste man säga. Jag vill nog påstå att vi är ganska så välkända i sydöstra Sverige. Ja. Är vi. Ja. Och varför sitter vi här då? Det är så att vi har tagit steget upp med tillsammans med IK så att vi blir stjärnpartner i år. Mm. Och det ser vi väldigt mycket fram emot. Vi har varit med IK Oskarshamn sedan tidigt 20-tal och vi hade möjlighet och det känns nu tillsammans med SHL och den satsningen som IK gör, det är kloka människor och då känns det inte mer rätt att vi också försöker dra vårt strå till stacken där. Det är kloka människor och då... Kloka människor och då... Gustav, kan jag filma Benny när vi tar in han med? Nej, gå in då. Va? Hur gör vi så nu? Hur stänger du? Mm. Nu är det öppet här, du måste stänga allt. Gå in, nej, du med huvud. Så ska vi också ha ju. Perfekt ju. Så här, ja, fy fan vad bra. Smidigt som fan. Kan den ha en filander i här? Shhh, han bara kan stå där. Hur ska det vara? Ja, det var ju stängt där när vi kom, var det inte det? Stängt där också, va? Ja. Skit det. Vi går. Skit det. Det blir inget bra. Men ni säger att ni gick in tidigt 00 eller 20-tal där. Var kommer IK Oskarshamns intresset ifrån? Ja, den största anledningen egentligen är att jag spelar i IK Oskarshamn. Det är ju jättelänge sedan, det är över 50 år sedan. Ja. Men nej, IK Oskarshamn och Oskarshamn, jag är uppväxt i Oskarshamn så det har ju alltid legat mig varmt om hjärtat. Mm. Jag fick ju väldigt mycket som ungdom utav både IK, Oskarshamns AIK och så det är extra roligt att
fortfarande vara med i bägge föreningarna. Mm. Och det här intresset har nedärvts då, antar man, eller? Jajamensan. Ja. Och jag har ju sett det i hallen, inte den här säsongen så mycket kanske på grund av rådande läge, men säsongen innan det. Ni åker på de flesta här matcher trots avståndet. Ja, det gör vi. Ja. Hur är det att åka 10 mil blir det ungefär 10 mil hem efter en vinst kontra förlust? Ja. Ja, är det förlust så är det en jävla lång resa hem, kan man säga. Ja. Och är det en onödig förlust, då känns det som man aldrig kommer hem. Då känns ju Ölandsbron som är 100 mil lång, men efter en vinst så går det fort och lätt. Ja. Så det är en jävla skillnad. Let's get ready to rumble! Satsning på att hållbarhetsarbete. Vi har precis dratt igång en solanläggning som igår, när det var lite hyggligt väder, inte som idag, så producerade vi 1,2 megawatt. Mm. Och vi har ju förmånen att börja tvätta till SAF Batteries också. Ja. Och det ställer ju jättestora krav på reningsverk. Så dels har vi köpt ett reningsverk och det kommer vi förbättra i år, så vi tredubblar kapaciteten. Mm. Och allt detta är klart till midsommar i år. Mm. Ja, jag förstår att de lägger ner väldigt mycket fokus och arbete kring miljötänket och återvinning över i stort liksom. Ja, det är ju en av våra styrkor och det är extra roligt. Det började egentligen för 20 år sedan. För vatten är ju liksom ingen självklarhet att det finns i kranen. Mm. Så det var ju egentligen den första satsningen vi gjorde, var ju att tvätta med mindre vatten. Mm. Och det var ju både för att man tjänar lite pengar, men samtidigt att vattnet på Öland ska räcka längre. Mm. Så där känner jag att jag bidragit ganska mycket. Ja, ja, det är inte välkänt vad man kan på Öland, och det kanske är en del av det liksom. Ja. Som punkt i den frågan. På tal om det, så det här nya avtalet som ni skrivit med oss, det är tänkt att ni ska utveckla både oss och er. Liksom, vad blir viktiga frågor för er, alltså på Lindbyfesten i framtiden, för att fortsätta utvecklas? Eller? Det viktigaste nu är egentligen att vi får en ny hall.
känner vi. Det känns som att den har gjort sitt, så vi behöver verkligen en ny hall i Oskarshamn. Och sen var den ligger, det är inte så stor betydelse med en ny hall med de bekvämligheter som ska vara. Det behövs nu lite mer publik, lite bättre restaurangytor och toalett och sånt där. Så det ser vi som jätteroligt och hoppas att det blir så. Mm. Mm. Det måste vi ju hålla med på ett sätt. Så. Och för er verksamhet, vad ser ni nästa steg för er? Tänk ihop med Oskarshamn. Nej, vad du vill. Ja. Nej, vi ska fortsätta och växa. Vi ska fortsätta arbeta med hållbara produkter och miljömedvetet tänk. Mm. Vi har kommit ganska långt, men det går alltid att bli bättre. Mm. Och du på generationsväxlar också. Ja, okej. Berätta med mig. Ja, Peter och Lena har som sagt hållit på nu i 30 år med det här. Så nu kommer jag och mina två syskon också in i bolaget. Vi har jobbat här ett par år nu. Mm. Så håller vi på att växla över lite sakta i samband med det här. Mm. Så det är långsiktigheten ligger också där i bakgrunden och pullar liksom. Verkligen. Ja. Ja, men härligt. Kul att vi får vara med på den resan. Och tack för att ni vill vara med i Kostsamt. Ja, tack själv. Tack så mycket.